En halv miljon skivor. Just nu på världsturné. Aktuellt har träffat dem. När man pratar om liksom hur en framgång påverkar, som band gör det väldigt, väldigt, väldigt mycket, men när man ska prata om hur mycket det gör med en som person, så jag tror inte, alltså det förändrar en inte mycket mer än vad som helst annars som skulle ha hänt i ens liv. Det var för 2 år sedan Cardigans presenterade sig för tv-tittarna i programmet Mark och hans grannar. Skivbolagen ställde sig genast i kö, och medan de 5 i bandet fortfarande gick i gymnasiet spelade de in sin första skiva. Skitbra skiva, skitbra låt. Jag tycker det, och just som, det känner jag så nu, nu känns det verkligen att Emilien är en sån rasande bra skiva. Ja, men man känner verkligen det här, en starkare oskuldsfulla naiva liksom, att man bara gör en grej utan att ha aning om någonting som finns utanför liksom. Eller det som verkligen kallas för att brinna som konstnär. Men debutskivan blev inte någon omedelbar succé i Sverige. Istället var det i Japan Cardigans jazzpoppiga musik fanns sin publik. Skolbänken och replokalen i Jönköping byttes ut mot slutsålda konserter och tv-inspelningar i Tokyo. Men vad den japanska publiken omöjligt kunde veta var att den var en figur vid namn Alfons Åberg som influerat Cardigans. Alfons Åberg, hur bra inte den låten? Kalles klätterträ, jag är alldeles uppe. Finns bara i fantasin, men hon är fin, tänker Kalle. Jag tror att det är en att det här med, alltså den, eller så barnprogramskänsla, det, det pratar ju också om den jazzkänslan i den här musiken. Det är nog en av de element, ett av de elementen som gör att vår musik är något annat än vanlig pop. Att vi har liksom influerats av sådana grejer istället för endast blivit influerade av de amerikanska och engelska popparna genom tiden. För som i USA, där tycker de att vi låter jätteoriginellt, och de frågar varje gång, vad är det som är så, vad, hur kan ni låta så originellt, och så brukar man säga det. Jag tror att det är för att vi är svenska, och att vi har liksom, det finns svensk musik som ni inte har hört. Hittills har Cardigans sålt över 2,5 miljoner skivor, och det är inte bara japaner som köper dem. Det känns väldigt speciellt på något sätt, att man är så internationell på något sätt, att så många människor från som Sydamerika till Asien till, jag tror till och med Sydafrika, Albanien. Jag läste något roligt, jag tror det var ett afrikanskt land jag läste, vi fick en sån där lapp på vilka länder vi säljer skivor överhuvudtaget. Det var inte Kenya eller något sånt där, tror jag. Jag vet, så sålt 20-tal skivor eller något sånt där, och det är så skithäftigt. Är man mallig när en skiva säljer bra? Absolut. Det är otroligt stesig. Ja. Svårt att prata med. Ja, det har ju stesigt sätt med sådana ord vi använder. Ja. Det är klart man blir, men så otroligt mallig, men sen finns det ju olika. Som band får man bli otroligt stesigt. Hänger du med om vad som händer i Sverige när du är ute? Jag försöker kolla hockeyresultat ibland. Man får se hur det går för HB71. Man kan ju läsa dagstidningar på engelska och tyska också, fast man gör det bara inte. Det är helt borta från världen. Så kommer man hem och får höra talas om någonting som händer. Jag tycker det är skitkul. Jag kollar alltid på Aktuellt på Rapport och så är jag hemma. Det blir helt plötsligt jättespännande.